tror det är den 22 november. Ibrahimovic, kan göra fyra mål? Ja, det är inte helt otänkbart, för nu är Johart ute! Och det blir mål! Det blir mål! Det är det värsta jag har sett! Det är inte klokt! Han cyklar in den där från 25 meter! Det är inte klokt! Inte kunna säga om den här situationen. Ja, men ta fast bollen och testa att skjuta i nästa läge. Zlatan testar det som är det absolut svåraste i det här läget. Läser Johart. Nick och möjligheten att kunna innan Hart hinner dit, innan en mål, någon av mittbackarna hinner ner. Då är det bara en bicykleta som tar den här bollen på snabbaste väg mot mål. Och att sen få den på mål, det är fullständigt sjukt, det är galet! Ja, det är inte ofta man blir mållös som kommentator, men det blir man nu.